Man börjar fan tappa hoppet om sitt eget land. Jag var nere i matbutiken och skulle handla. Men, hej Lasse! Lisa! Hur mår du? Ja, bra tycker jag. Själv. Här och handla lite, ser jag. Ja, det blir mest att... Samma här. Du, jag letade faktiskt efter sådana där små... Du vet som vi åt när vi var små, de här... Hej, förlåt. Har du träffat min kille? Hola. Pedro. Mucho gusto. Pedro är kirurg på Nya Karolinska. Det var faktiskt så vi träffades. Kärlek för jobbet. Vad letar du efter något speciellt, eller? Det är fan helt sjukt hur de kommer hit och snor våra tjejer! Hej vilt! Kommer jag hem till er och snor era tacos, eller? Nej, det gör jag inte! För jag har lite jävla hyfs! Men sånt skit är ju ni i era sliskiga salsa dansande flamingos! Ge fan i våra tjejer!